Det är fjärde advent och det är en stor glädje att säga välkommen till Mariakyrkan och välkommen ni som följer det här samtalet som föregår högmässa. Det är förmån att få prata lite grann med predikanten och det är vår biskop Karin som jag säger välkommen hit. Tack så mycket. Alltså, jag vet att man kan säga grattis till dig av flera skäl. Du har ju både fyllt 50 bara någon två veckor sedan och dessutom av hans majestät konungen blivit utnämnd till hovpredikant. Så jag tänkte efter de här stora sakerna ställa den mest relevanta frågan i ett postmodernt samhälle. Hur känns det? Det känns bra. Det har varit ett födelsedagsfirande av ett omställt slag, men jag har haft en väldigt fin födelsedag och fått fira med familjen, så det känns bra. Och det här att bli utnämnd till hovpredikant, det kom ju som en total överraskning och jag är väldigt hedrad av det. Alltså, kan du vet du ungefär vad det innebär i praktiken? Nej, inte så jättemycket än så länge, men det innebär att jag predikar i hovförsamlingen en gång per termin ungefär. Men det kan ju vara roligt att komma till Stockholm. Ja, också. Jättekul. Och jag tror att mitt första uppdrag i den rollen kommer att bli digitalt på grund av pandemin. Så kyndelsmässodagen tror jag. Det ja, men då kanske man kan följa det över nätet. Det var ju, du sa att lite grann om ditt omställda födelsedagsfirande. Jag hade ju förmånen att vara med på ett hörn och höra den här föreläsningen och ett samtal. Det var ju ett väldigt intressant sätt att fira sin födelsedag på. Och då så var det en föreläsare som från Australien som heter Michelle Jones och som lever i den karmelitiska traditionen och talade över ämnet den karmelitiska spiritualitetens potential för samtida ekumenik och för våra möjligheter att möta nutidens människors andliga längtan. Vad handlade det om ungefär? Ja, det handlar om bakgrunden är, jag har egentligen aldrig träffat henne men vi har haft lite kontakt och hon har skrivit en bok som jag tycker är väldigt bra som handlar om en karmelitnunna som är hon är 97 år nu tror jag eller någonting som bor i England. Och Carmens tradition tycker jag är en tradition inom den romersk-katolska kyrkan som står väldigt nära vår evangelisk-lutherska tradition. Och då var jag nyfiken på om hon faktiskt också skulle kunna se de här likheterna. För när jag läste hennes bok så konstaterade jag att det är ett avsnitt, två sidor i den boken som jag tycker är. Och det tänker liksom att det här skulle jag inte riktigt uttrycka på det här sättet. Men allt annat är ju gemensamt. Så då tänkte jag att när jag nu fick önska mig en föreläsare från andra sidan jordklotet eftersom hon inte skulle resa så gjorde jag det. Men alltså, för oss som inte vet så mycket om det, alltså, vad är karmeltraditionen ungefär? Ungefär, det är ett väldigt fokus på bön och på lyssnande i bön. Och jag tycker också att det är ett starkt fokus på att det här bedjandet, det kan vi lära oss mycket av naturen och praktisera väldigt mycket i naturen. Sen spelar också mässan väldigt stor roll i karmeltradition. Så att fira mässa, ta emot Kristus i sakramenten, be när man är ute och vandrar och låta Guds skapelse tala till en. Inre bön. Och så har de också en väldigt jordnära, vardagsnära fromhet. Man kan se Gud bland grytor och kastruller och ute på gatan och i vardagliga möten. Och allt det här tycker jag är också starkt betonat i den evangelisk-lutherska traditionen. Och det gäller också nåden. Som båda skriver fram. Ja, alltså för att Karmel, det är väl så att säga en tradition som är ungefär jämngammal med den lutherska rörelsen när det startade. Precis, och det tycker jag också är riktigt spännande för att om man tittar på den första superintendenten i Lund tror jag faktiskt var karmelit. Så han kände igen någonting i reformationen i Norden ifrån sin karmelitiska hemvist. Och på samma sätt så kan jag idag känna igen delar av min tradition i den karmelitiska traditionen. Så att vi har gemensamma rötter. Men de skulle ju absolut inte ha funkat som dialogpartners på 1500-talet. För de hade olika idéer kring hur kyrkan skulle reformeras. Men alltså den karmelitiska traditionen är ju på ett särskilt sätt representerat i Sverige genom biskop Anders, kardinalen då, som du har haft en hel del att göra med. Mm.
Det har jag haft. Vi har mötts på berget under många år. Där han har haft en retreat om året så länge som jag kan minnas. Och det har varit väldigt fina retreater som har gjort att jag har sett väldigt mycket av både Carmels tradition men också av Carmels ekumeniska möjligheter. Så att vi har haft en dialog under några år så. Och sen har vi nu på senare år så har vi också skrivit ett förord tillsammans och haft en digital retreat eller reträtt tillsammans. Och det hoppas vi kunna fortsätta med. Bland de som fick sända in såna här hälsningar till dig på din födelsedag var ju kardinalen som han talade om dig som en ambassadör för den Carmels tradition. Ja. Hur känns det att utöver titlarna biskop och hovpredikant med mera också kan kalla sig för karmelitisk ambassadör? Det känns väldigt bra det också. Jag är helt nöjd med det. Nej, men jag tycker det finns ju det du säger med nåden. En karmelit som väl de som väl vill kännas ju Teresa av Avila och Johannes av Korset, också lilla Therese. Mm. Och jag på något sätt så läste jag något av henne där hon, jag tycker det är 1800-talet, det hade kommit hissar. Mm. Och då sa hon att vi behöver inte klättra upp till Gud utan vi har en hiss och det är Jesus. Mm. Och det lät ju rätt lutherskt. Ja, precis. Och hon har flera sådana uttryck som jag tänker ibland att det här skulle ju Luther kunna ha sagt. Hon talar om att allt är nåd. Det finns liksom ingenting som vi själva presterar i trons värld utan vi tar emot och svarar an. Så hon är mycket, mycket luthersk. Och du har skrivit en bok som heter Therese och Martin som, där du skriver fram både Martin Luther och lilla Therese i samma bok. Mm. Jag tror att de hade funnit varann väldigt väl om de hade fått mötas här på jorden. De hade kunnat haft ett gott utbyte med varann. Och jag tycker också, när jag skrev den boken så tänkte jag att det är ganska många som har påtalat eller sett de här likheterna. Men det är inte så många som har skrivit om det. Och jag tror att vi behöver skriva fram det så att man har text och de som läser introduktionskurser till exempel i teologi ska ha chansen att faktiskt få möta det här. För jag tror att vi behöver ha mer samtal utifrån de här likheterna och också mer forskning som undersöker hur traditionerna hänger samman med varann. Och det gjorde mig väldigt glad när Michelle Jones, då, föreläsaren som talade på min födelsedag, fastnade för ämnet och sa men här finns det ju någonting som vi kan utforska. För vi behöver vara många som tittar på det här. Men just det som hon lyfter fram är ju både att det här är någonting där det så att säga det ekumeniska, att vi inte säger att det lutherska är någonting för oss och karmeliten är något för dem, men att vi faktiskt kan låta andras erfarenheter belysa vår egen tradition. Och det är något som jag uppfattar att ditt skrivande är en del av det. Så är det. Och jag tycker själv att det berikar livet väldigt mycket för mig att få möta andra som tänker lite annorlunda eller formulerar frågorna på ett lite annat sätt eller ber på ett lite annat vis till samma Gud genom Jesus Kristus. Så att det ger kraft och energi. Det här är väl också ett praktiskt tillämpning av ett sånt där teologiskt ord just nu som är receptiv ekumenik. Mm, definitivt. Och då lär man sig av varann och man börjar inte med att definiera några frågor som vi är oense om och så försöker vi tillsammans sen genom intellektuella samtal komma fram till hur vi ska möjligtvis hitta vägar vidare. Utan istället börjar man mer i praktiken och ser vad kan vi göra tillsammans, vad kan vi lära oss av varann. För att den här föreläsningen lyfter ju fram både på något sätt att den karmelitiska traditionen har ett ekumeniskt värde men också att det har någonting att säga. Hur var det alltså möta nutidens människors andliga längtan? Finns det någonting som i våra församlingar bland oss så att säga vanliga kristna och vi kan, och även om vi inte träder in i karmelitiska kloster, finns det någonting vi kan ha med oss från den traditionen in i vår vardag, vårt vanliga kristna liv? Jag tror att det gör det. Jag tror att det framförallt är två saker i Carmels bönetradition som vi kan hämta upp och ha glädje av i Sverige. Och det ena är att jag tycker jag möter många människor som går i kyrkan ibland men framförallt tycker att de möter Gud i naturen.
Och jag skulle vilja koppla ihop det där, att möta Gud i naturen och att möta Gud i massan. Och det tycker jag att Karmens tradition gör så väldigt tydligt. Så att det finns liksom en pedagogisk dimension här, hur vi kan förklara det här, hur vi kan visa vad betyder att det här hänger ihop. Så det tycker jag är en sak. Och sen tycker jag att vi ofta talar väldigt mycket i vårt samhälle och i våra kyrkor. Och det är, jag gillar och uppskattar verkligen en tradition av inre tyst bön som jag tror att vi behöver. Vi behöver ta en paus ibland ifrån orden och faktiskt bara finnas inför Guds ansikte. Och det kan vi lära oss av karmeliterna. Nej, men alltså, det tycker jag känns också på något sätt, just tystnadens betydelse också i gudstjänsten. Det är ju inte minst ungdomar som har varit till TC har blivit berörda av att 10 minuter vara tysta. Det är inte alltid det skulle fungera här, men där funkar det. Ja, precis, så är det. Jag hade, när jag var till Lisjö på besök, så hade jag med mig mitt yngsta syskonbarn som också blev så fascinerad av tystnaden i kyrkan och stillheten och det här att ha långtråkigt. Och då tänkte jag, det är en bristvara för många av oss idag. Så att det är en spännande upptäckt att få ha lite långtråkigt i tystnad i en kyrka. Ja. Men sen tycker jag också att människors skogspromenader ska leda dem till kyrkan och till högmässan. Det är på något sätt, det tror jag är helst som verkligen vi får ta med oss från biskopen här i Sigtuna. Men sen så, boken handlar ju om vad vi kan lära av karmeliterna. Och det är ju verkligen något från ett perspektiv superkatolskt som du för i svenska kyrkan. Samtidigt, när du skriver om Luther också, tror du att romerska katoliker har en del att lära sig av Luther också? Ja, det tror jag. Och jag kan tänka, nu tar jag bara ett exempel här, för att när jag har då, jag kan ibland tänka att jag har lite mer driv och lite mer vilja av att nå ut i massor av olika sammanhang till sekulära människor och lite mer missionsiver och evangelisationsiver. Och det här tror jag faktiskt ibland påverkar också vår bild av karmelittraditionen. För jag kan märka att de är inte lika intresserade av att skriva ordens historia på ett tilltalande sätt eller marknadsföra sig själva på något vis eller någonting sånt där. Så jag tror att det här är inte bara någonting som bara råkar ha blivit så här, utan att det är någonting i min kristna fostran som är att har man hittat en skatt, nu måste vi föra ut det här med alla medel, alla tänkbara medel, så undervisning och evangelisationen, någonting sånt, ligger lite närmare mig. Och lite mer, ja, nej, men säger då karmeliterna som jag har pratat med i USA inte minst. Nej, men om Gud vill att människor ska upptäcka också vår tradition, då kommer Gud att sända dem hit. Så vi har lite olika dynamik där, och där tror jag faktiskt är någonting vi skulle kunna jobba tillsammans med. Mission och evangelisation, så. Det var, alltså, vi är flera här i församlingen som har i vår en samtalsgrupp som vi i och för sig har stängt ner under den här pandemin. Men då har vi läst din bok om Luther. Och den liksom, alltså det är intressant. Du är ju akademiker och religionsfilosof och rör sig, det är med komplicerade saker. Men det du gör är att det är liksom, det var en lättillgänglig bok. Men som gav någonting. Ja. Och ja, men jag till och med när jag läste kunde jag känna att jag tycker om Luther. Ja, det är en bra betyg. men gör du också det? Ja, det gör jag. Och jag tycker om Luther och jag tycker om honom som samtalspartner. Liksom när man skriver någonting så dyker han upp där vid skrivbordet ibland i mina tankar. Och så säger han, ja, men vänta nu, vart det väl ändå lite snett och betoningen hamnar väl lite fel. Så som en person som hjälper till att behålla centrum, behålla liksom fokus på Kristus alena, nåden alena, skriften alena. Håll linjen här nu. Det tycker jag verkligen. Men samtidigt just det här att det du säger att använda dem, och det är väl det som är det spännande med att leva ekumeniskt, att man kan ha samtalspartner. Luther blir inte en markör för något som isolerar oss, utan han blir en person vi kan lyfta fram och ha med i ett större samtal. Precis. Så att
du säger ju på något sätt om dig själv och din kallelse att också att vara ute i det öppna samhället i de här utåtriktade arenorna, mission och så. Men sen så betonar du också det inre andliga liv. Din senaste bok handlar ju inte om att vara ute på nätet eller att, utan den heter På kammaren. Varför heter den så? Ja, när jag blev biskop så pratade jag och de medarbetare som jag hade omkring mig om hur jag skulle vara på sociala medier helt enkelt. Och jag sa att ja, men jag är inte debattören som kommer att skicka tweets eller den som kommer att ge bilder på allt som jag har varit med om nu. Fantastiskt där. Utan jag vill samla mig och de som vill följa med på den här resan till en stunds eftertanke just mitt i vardagen. Så det heter På kammaren för att gå in en stund i din kammare och gör någonting för att få lite andlig återhämtning precis där du befinner dig. Och det är de här små filmerna som nu har blivit en bok. Så är det. Och jag tänkte med den här, när vi avslutar den intervjun, att den här boken den kan man också köpa, den kommer att finnas här på vårt bokbord och den är en bra julklapp tror jag. Men för att passa på, skulle du kunna ge oss ett litet smakprov ur den boken? Det kan jag göra och då tror jag att jag väljer ett avsnitt här som har rubriken Gudsreflex och som passar bra under advent. Under december månad så uppmärksammar vi helgonen på ett särskilt sätt. Vi skickar önskelistor till Sankt Nikolas eller Santa Claus, eller jultomten som vi kallar honom. Vi sjunger om Sankt Stefan eller Staffan Stalledräng som han heter på våra breddgrader. Och så firar vi Lucia, den unga kvinna från Syrakusa som dödades på 300-talet för att hon var kristen. Hur hon torterades innan hon dog brukar vi helst inte berätta för våra barn. Men vi vill att alla barn ska förstå att hon är en ljusspridare. Man kan säga att det som förenar helgonen är att de fungerar som reflexer. De återspeglar Kristusljuset in i vår värld på ett sätt som vi kan upptäcka. Den här veckan ska jag låta Gud ge mig lite andlig återhämtning genom att bege mig ut på helgonspaning. Jag ska inte leta efter någon felfri människa som jag kan sätta på en pedestal. Jag ska leta efter människor som återspeglar Kristusljuset in i världen på ett sätt som jag kan upptäcka. När jag har hittat en ljusspridare ska jag göra som tärnorna. Jag ska följa efter. Jag ska låta mig inspireras och jag ska tänka att jag också kan spegla Kristusljuset in i världen som en reflex. Jesus säger: på samma sätt ska ert ljus lysa för människorna. Tack så mycket biskop Karin och tack ni som har varit med i den här sändningen. Jag tror att ni kan fortsätta ha den på, så kommer vi om 10 minuter att fira mässan tillsammans och då kommer biskop Karin att predika. Tack för att ni har varit med så här långt. Och tack biskop Karin för att tack du kom så hit. Mycket. Och jag får önska dig en fortsatt fin adventstid och så småningom en god jul. Tack detsamma.
next one. Test 1, 2. Vi testar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi noterade kanske att ljudet var lite på efterkälken, men nu tror jag att det är återställt. Jesse, thumbs up. Perfect. Tack.